För några avsnitt sen tittar vi här i Bammer på okända skidorter. Idag är det mer klassiker som gäller. Matilda, Jossan, välkomna. Vilka är era klassiska favoriter? Ja, men vi har ju ett gäng faktiskt. Så vi börjar väl i Courmayeur kanske. Mm. Där började jag i alla fall. Jag bodde där när jag var mellan 3 och 6 år. Och, ja, du fick en skidskolning i Courmayeur? Jag fick min skidskolning i Courmayeur. Kan alla glassbarer och alla lekplatser, så det är bara fråga. Har sett Mont Blanc i alla väder? Absolut. Det är en väldigt fin by. Det är väldigt god mat. Det är väldigt fin skidåkning. Det finns även möjlighet att åka ett långt fint åk, alltså Vallée Blanche kanske ni känner till, över till Chamonix. Mm. Världens längsta friåkningspist kan man väl säga. Ja, 14 kilometer. Men det är inte pist, man måste ha bergsguide, det vet du va? Absolut, skulle aldrig åka utan bergsguide. Om vi inte fick åka med mer. Har du någonstans vi kan åka då? Ja, men alltså en riktig klassiker för svenskar är ju Verbier. Inte minst eftersom Sällskapsresan spelades in där i början av 80-talet. Just det, fast då fick det heta något annat. Exakt, då hette det Kirchberg, men det var ju faktiskt Verbier. Om man tittar så ser man de här franska skyltarna. Mm. Och det är en svensk ort numera, eller hur? Ja, det är det. Det är väldigt mycket svenskar som åker dit varje år. Det är också väldigt mycket britter och sådär. Så det är en internationell ort som erbjuder extremt varierad åkning. Och det måste man ju säga är en liksom key to success för att bli en stor, välkänd ort. Mm. Många är rädda för att det kanske är lite för exklusivt, eller man tror att det är exklusivt. Mm. Är det så? Men det är klart att det kostar i byn om man vill gå ut och äta och sådär, kanske lite mer än vissa andra orter gör. Men samtidigt så du får ju för pengarna du betalar för liftkortet ett fantastiskt system som täcker sig över 4 dalar. Allt ifrån liksom stora bärgande pister till liksom barnfamiljer som kan hitta sina små barnområden, ja, till Bäckterås. Så att det finns alla möjliga åk och ja, det är det man uppskattar med en sån ort, att kunna variera sig så mycket. Hur är det med Sankt Anton, Alberg? Mm. Det är också en liten pärla. Stor klassiker. Precis, ja. Där finns ju lite samma viktiga parameter som i Verbier, att det finns varierad åkning. Det finns jättebra skogsåkning. Det finns högalpin terräng och bra pister. Och ett område som är så stort att är du där en vecka och tar dig runt mellan de olika byarna, Sankt Kristoff, Syrs, Lech och så vidare, så behöver du inte åka samma pist 2 gånger i princip. En ort som håller på att växa till sig till åtminstone en svensk klassiker, det är där ni håller till vintertid numera, Ängelberg. Vad är det som gör den här ganska lilla orten så speciell? Ja, det är väl kanske inte en ort som passar alla, men för oss som gillar att åka off-pist så är den väldigt kul. Man ska lägga till att den är väldigt liten om man jämför med andra skidorter. Det är 10-tal lyftar eller någonting. Och skillnaden är väl att lyftarna kan ta oss hela vägen upp till de här fina åken. Och i andra orter kanske det finns 2-3 sådana här åk. I Ängelberg så finns det 10-15-tal sköna off-piståk. Blir det uppkört? Absolut. Ja, ja men det har ju hänt något de senaste 10 åren med Ängelberg. Det är mycket mer poppis och det gör att det blir uppkört snabbare. Sen kan du ju alltid hitta bra åk, bara du tar dig ut lite längre, även några dagar efter snöfall. Man ska ju nämna att Ängelberg är en av de orterna i Alperna där det faller mest snö varje år. Det har någonting med att göra att när lågtrycken kommer in från Atlanten så slår de först mot bergen kring Ängelberg och då kommer väldigt mycket nedbör där. Så att det är inte en slump att vi tycker att det är bra friåkning där. Mm. Hur är det som by då? Att vistas på platsen? Jag tror att det är det vi gillar också. Att det är på något sätt en lite mer mänsklig by än om man ska ta en stor flashig skidort. Det börjar med klostret 1120. Jag tror att när munkarna var som flest så var de 2000 eller någonting. Mm. Och det är liksom en bondby, den är väldigt enkel. Och för schweizarna fattar inte vad alla svenskar gör i Ängelberg, för de är en liten bondhåla. Liksom. Jag tror att det är som sagt väldigt mycket mindre än andra orter. Träffar ni på munkarna i pisten också? Eller? Absolut. Mm. Nunnor med? Den förra abboten var väl en stor skidåkare. Han såg sig i många off-piståk. Men hur gör man om man vill bosätta sig här en säsong eller två? Hur gjorde ni? Man ringer mäklaren i byn och frågar om man får hyra en lägenhet av honom. Mm.
Okej, okay, det är allt. Ett samtal. Ja, ungefär så. Nej, men det är såklart en utmaning att hitta boende på en så liten ort. Men man får helt enkelt snacka sig runt. Det finns ju, det finns ju massa trådar på olika forum där man kan hitta information och folk som letar någon att dela lägenhet med eller har ett extra rum över och sådär. Så att, så gjorde vi. Vi började leta liksom genom att söka oss runt på nätet. Men då blir de ju väldigt populära och då blir det ju ännu svårare att få de här bostäderna. Och en del vill ju också ha jobben och samtidigt vill man ju åka skidor. Vad väljer ni? Ja, en kombination tror jag är svaret. Alltså, vi bor ju i en alpbort för att vi älskar att åka skidor och vill göra det. Samtidigt vill vi ju gärna kombinera det med någonting som kan ge en annan stimulans. Så att vi har väl båda valt att jobba på olika sätt och samtidigt kunna åka mycket. Det här var 4 utav 2000 orter. Hur många klassiker finns det? Hur många klassiker? Oj, oj, oj. Kanske 20-tal, minst. Mm. Och vi får berätta om fler så småningom här i Bamber. Tack för att ni kom så länge. Matilda, Jossan.